Vi ska kika på möjligheterna att anpassa pendantens display något. Det kan ju vara så när vi programmerar att vi vill ha snabb åtkomst till flera olika fönster på samma gång. Och istället för att gå in under de separata menyerna vid varje tillfälle så kan vi väl skapa oss ett multifönsterdisplay istället. Vi går i huvudmenyn, vi bläddrar höger till Display Setup. Därefter väljer vi Change Window Pattern. Och här har vi möjlighet att ha ett fönster, två vertikalt, två horisontellt och så vidare och så vidare. Låt oss testa att köra det tvådelade vertikala alternativet. Och direkt får jag möjligheten att till vänster ha en typ av information uppe. Här väljer jag att jag lägger in välja jobblistan. Och till höger, här vill jag kunna kolla på mina positionsvariabler. Det här är ju ett sätt att snabbt få upp två separata fönster. Men vi kan också välja att spara denna menyn. Denna setupen sparar vi genom att trycka Shift och därefter Simple Menu. Och där ser vi att det är ett blått fält och det är det som Shift-knappen låser upp. Entry. Jag väljer Registrera och jag vill spara nuvarande layout. Jag hittar mina sparade layouter under Simple Menu, antingen här eller på displayen. Och här har vi layout 0. Vi väljer att ta edit på den och då kan vi byta namn på den. Vi kallar den för jobblist och p-variabler. Det är min första layout. Men jag vill också skapa en alternativ layout. Så jag går tillbaka till Change Window Pattern. Och jag vill nu arbeta på det horisontella viset. I översta fönstret, här vill jag lägga in robotens nuvarande position. I det undre fönstret, här vill jag lägga in, låt säga, p-variabler också. Så jag kan arbeta snabbt här emellan. På samma sätt, Shift, Simple Menu. Och vi registrerar. Vi går in på den, vi markerar Edit. Och vi ändrar namnet. Och då var det ju Current Position. Och därefter var det p-variablar. Då har vi sparat två layouter just nu. Sen har vi ett par knappar på knappsatsen här som kan vara väldigt användbara i dessa fall nu. Om jag trycker Shift och Layout så kommer jag välja att öppna eller stänga denna nuvarande layout. Och vi ser att vi har multi-window-symbolen här uppe. Så Shift, Layout. Så bläddrar vi mellan att ha ensida eller tvådelat. Skulle jag istället trycka Layouten, då växlar jag mellan de två aktiva fönstren som jag har skapat för denna layout. Och då kan vi ju till exempel välja jobblistan istället. Och se att vi kan välja mellan jobblista och p-variabler. Detta gör att du snabbt kan växla mellan de nödvändiga fönsterna du vill arbeta inom istället för att gå in i undermenyer och leta fram. Så kan vi istället skapa oss snabba fönsterväxlingar på detta sätt.